Magnus Johansson. Jeff Taif. Det är mål! 1-0 för Linköping! Har ni sett Mick Flicker efter 1:27? I en snabb spelvändning så tar Linköping vara på det där läget. Oh! Vilket läge! Mick Flicker! Juland. Vrana. Våra 13 där mot varandra. Nytt läge! Taif den här gången! Två klara lägen för Linköping. Först Mick Flicker och sen Taif. Gunnarsson. Oh, är det friläge för Jakub Vrana. Om han kommer in där. Vinkeln blir inte den bästa. Och Petsson Vens räddar. Och Mick Flicker i nästa läge.